Hej och välkomna, jag heter Jonas Thulin. Jag är chef för kapitalförvaltning här på Erik Penser Bank. Den här kommer bli en kortare version av vår husvy. Ska försöka göra det här på 5 minuter och ni som har tittat på det här tidigare vet att det är ett problem för mig att hålla mig till ett kortare material. Men jag ska faktiskt försöka nu för att inte uppta så mycket tid. Men ändå ge folk en vy, var står Erik Penser Bank, hur tänker vi och framförallt också lite grann, hur gick det förra året? Vi kom ju från ett år där vi lyckades slå globala benchmarket väldigt bra på globala aktier. Vi avkastade nästan 25% mer än aktieindexet utan att ta mer risk. Så det är ju ren alfa vi pratar om. I år så har vi redan levererat 7,2% bättre avkastning. Det där kommer sig av att vi tidigt, nu pratar vi mellandagarna, valde att gå ganska aggressivt in i senatsvalet, de här två omröstningarna i Georgia. Och helt enkelt ta en ganska tydlig vy på att Biden skulle vinna det här. Det kommer då mot en bakgrund av att Trump-sektorn, och kommer ihåg att vi pratade om det före valet, drev och så att säga slog Biden-sektorer fram till julafton. Så det här tyckte jag var ett ganska intressant läge. Nu gick det ju bättre än förväntat. Det här gör att vi redan idag börjar få bli tvingade till att ta av aktier för att vi slår mandattaken. Vi har ju egentligen gjort nästan en årsavkastning på 4 dagar. Så att det börjar väldigt, väldigt bra och vi tror att vi kommer fortsätta med det här. Ni har graferna på den här sidan, med 2020 här och 2021 på den här sidan. Eller förlåt, på den här grafen. Det här betyder ju, i och med att vi inte tar mer risk än det underliggande globala världsindexet, så tar vi då en väldigt aktiv risk med en aktiv vikt på i förvaltning som ligger då över 70% och en tracking på 7%. Men samma volatilitet då som underliggande börsen. Och tittar vi då mot konkurrenterna när det gäller vår mediumriskportfölj som har 45% aktier, så levererade den 9% förra året. Och det gråa fältet här visar hur mycket vi slår konkurrenterna med. Det är då svenska bankkonkurrenter, andra fristående hus och även då en del internationella bankers förvaltningsprodukter. Då tänker UBS och JP Morgan och så vidare. Så det går väldigt, väldigt bra. När vi tittar inför 2021 så tror vi att det kommer ett år då man ska ta väldigt specifik risk i börsen. Vi tror inte att man ska sitta på breda aktieindex. Det gäller att titta på global handel. Global handel växer nu väldigt bra, men alla är inte med i båten. Sverige som ett exempel ligger efter. Där gäller det helt enkelt att titta på global handel och handla därefter beroende på vem som leder och vem som helt enkelt ramlar av tåget här. Kapitalinvesteringar likaså. Vi har fantastiska flöden i kapitalinvesteringar i bolagen i vissa sektorer, inte andra. Här gäller det att välja rätt sektor. Vi tror mycket på exempelvis batteritekniker och clean energy. Men som jag kommer tillbaka till längst ner på den här punkten. Här gäller det att vara försiktig med vilken typ av faktorer och bolag man väljer. Fortsatt stimulanser kommer självklart vara en stor del av det här året när vi har då president Biden som kommer ut med ett extremt stimulativt program som han pratade om redan förra veckan och kommer komma med i detalj den här veckan. Vi tror att för 2019 och 2020 och 2021 så kommer det fortfarande vara så att man ska handla på data och inte konsensus. Konsensus har ju varit helt ute och cyklat 2019, varit helt ute och cyklat 2020. Vi tycker att nu är man ute och cyklar när det gäller dollarn. Att dollarn ska komma tillbaka tycker vi ser väldigt säkert ut. Vi var så pass säkra så att även om vi så att säga kämpade motvind under förra hösten så har vi adderat till korta SEK-positioner beroende på hur vi valde att agera i mellandagarna. Vi har då bland annat också en position i böckerna för en brantare amerikansk räntekurva. För att vara en ränteposition så har den avkastat 80% under 2021. Det är en extremt bra avkastning. När det gäller aktier då så är vi överviktade. Vi är maximalt överviktade på börsen. Vi har haft den här överviktade positionen sedan 24 mars 2020 då vi prickade botten. Vi ser inget skäl till idag att ta ner den här. I materialet som ni hittar på vår hemsida så har ni sentiment, ni har ROE-utvecklingar, ni har positionsdata, ni har optionsdata. Allting enkelt talar för en fortsatt uppgång för börsen här och nu. Riksrätten stör inte den bilden. Vi tror också att makrot kommer leda börsen precis som under förra året och året innan dess. Att det här kommer fortfarande vara joined by the hip i termer av makro och marknaden. Och sen kommer vi då ha med oss covid såklart. Där då den här gäller att undvika den här negativa riskpremien som dyker upp i de länder som ju släpar ur den positiva utvecklingen som vi trots allt börjar få. Där då Sverige sticker ut som ett som har en mer Ja, en trögare återhämtning kan vi säga från covid tyvärr. Och stimulanserna då som kommer fortsätta.
Så grund och botten är det väldigt positivt. Och jag vill sätta den sista lilla kommentaren vi har där nere som en side note. Det är att jag vet att det är mycket snack nu om clean energy och det är mycket snack om den här typen av bolag som driver den här sektorn. Här ska jag då vara försiktig med att komma ihåg det att det gäller att se upp från de aktörerna som också utnyttjar här för ett regulatoriskt arbitrage. Med andra ord, det är inte alla cleantech-bolag där ute som kvalificerar sig för ett hållbar förvaltning. Därmed kommer de inte komma in i fonder. Det kan till och med vara så att de är på väg ut ur fonder. Det där gör att man ska liksom inte ta på sig skygglappar här och tro att bara för att man köper cleantech-bolag så ska man vara med om de här 260% vi hade under förra året. Utan här gäller det nog att vara lite försiktig med hållbarhetsbedömningen så man inte då åker på fel sida i den här spreaden. Det här regulatoriska arbitraget handlas redan frekvent. Och ni ser det i svensk marknad också. Så att här gäller det att vara lite försiktig helt enkelt och göra en fullständigare hållbarhetsanalys tror jag av bolagen. Men nu gäller det att avbryta här innan jag bara pratar alldeles för länge. Det här är de temana vi kommer köra i 2021. Så återigen, global makro kommer att ha ett fantastiskt bra år. Det gäller att ta specifik risk här för det finns surdegar där ute. Datat är det som kommer vägledande det här året. Konsensus ligger då återigen alldeles för långt efter. Det gäller dollarn, intressant. Kurvbrantning, intressant. Överviktade aktier. Och då ser det här samspelet mellan makro och aktier som kommer fortsätta. Precis som under 2020 och 2019 innan dess och 2018 innan dess. Så kommer det fortsätta 2021 också. Och sen har du ett öga då på, såklart på covid-19 och de regionerna och länderna som har lite trögare att få bukt med de här kurvorna. Och ett öga på stimulanserna, att helt enkelt följ pengarna. Dit du får stimulanser, där kommer du få bäst börsutveckling också. Sen gäller det att picka rätt sektor och så vidare. Och här handlar det mycket om USA för tillfället. Det var det hela. Och så finns allt det här materialet på vår hemsida, min Twitter och så vidare och LinkedIn. Tack så mycket.